finalen Bunge här. Och idag ska jag till Grekland. Woho! Så därför tänker jag inte ladda upp en, eller därför kommer jag inte ladda upp en video på ganska länge. Men just därför när vi får till Grekland så kommer jag ju vlogga. Fast de vloggarna kommer jag först ladda upp då jag kommer hem därifrån. För att vi är på semester då. Så då vill jag inte börja redigera och sånt shit. Det är ju roligt, men nej, inte på semester. Nej. Så där kommer jag vlogga, men här kommer först hem. Här kommer först kanske upp när jag kommer hem. Så det ska bli riktigt roligt. Men istället nu därför så får ni en annan liten video då vi var i Tropiklandia en hel dag. Bara för att jag har någonting att ladda upp i alla fall. Så jag filmar på webcamen, så det är shit dåligt. Ja, shit. Ja, ja. Det var det. See ya! Hallå, ni som kollar på nationalen Boom, jag är här och idag gör jag en ny vlogg heter det. Jag står och letar efter strumpor. Jag hittar inga strumpor. Lonely Foots, yay! Lägga på strumpor, det är bra. Lägga på strumpor så är roligt. Strumpor gör en glad. Lägga på strumpor gör en förvånad. Idag ska vi vara till Tropiklandia och sim. Och för första gången så tar jag med min kamera och filmar en vlogg då vi är där. Yay! Jag kommer som film under vattnet. Bara underwater. Nu ska vi snart få iväg till Tropiklandia. Yay! Vi är redo att få. Syns i bilen. Wow! Nu sitter vi i bilen och på väg till Tropiklandia. Där ska vi bada. Woohoo! Nu är vi fram vid Tropiklandia. Yippie, yay, leverpastej. Jag tror så här. Vi kommer synas då vi ska gå in och bad. För att Anna, jag skitsar. Nu ska jag bara vänta på pappa och Milo, de är ännu där inne. Och där tog videon slut. Men det är så här att jag vet att den slutar lite snabbt. Och det kommer den även göra denna gång. Så, see ya! Face reveal.